Kemiska beräkningar, massalt, volymhalt och densitet. Jag heter Niklas Dren och det är jag som ligger bakom hemsidan kemilektion.se och YouTube-kanalen Kemilektioner. Ja, i den här filmen så ska jag dels förklara de här begreppen och jag kommer visa lite beräkningar. Hur man räknar ut massalten, hur man räknar ut volymhalten och hur man kan använda massalt, volymhalt och densitet för att räkna ut massan. Ja, då ska jag börja med att förklara vad som menas med halt. Med halt menas hur stor mängd eller hur stor andel som det finns av ett specifikt ämne per volymenhet eller per massenhet i en blandning eller lösning. Då. En lösning är liksom en homogen blandning. Sen kan också halten ange hur stor andel ett specifikt grundämne utgör av en kemisk förening. Man uttrycker ofta halten i procent, men man kan också uttrycka den i gram per kubikmeter, gram per liter, milligram per gram, milligram per liter, ppm och så vidare. Några exempel på halter här så kanske blir lättare att förstå. Halten etanol i en vinflaska är 13%. Kollar på en vinflaska så kanske det står 13%. Då betyder det att halten etanol är 13%. Så att av den totala volymen där så utgör etanol 13%. Har ni en flaska med rödvinsvinäger så står det ofta 6% på den. Då betyder det att halten ättiksyra i rödvinsvinäger är 6%. Resten utgörs av framförallt vatten och andra ämnen. Syrehalten i luften är 21%. Halten salt i havsvatten är 3 gram per kubikdecimeter. Glukoshalten i en lösning är 50 milligram per milliliter. Halten syre i kolmonoxid är 57%. Ja, utifrån de här exemplen så ser ni alltså att halt har alltså att göra med hur mycket vi har av vårt ämne, hur stor mängd vi har av vårt specifika ämne eller hur stor andel vi har. Per volymenhet eller per massenhet i en blandning eller i en lösning. Så att som exempel. När det gäller halten salt i havsvatten. Mängden av vårt specifika ämne var ju 3 gram per volymenhet av lösningen. Här mätt i kubikdecimeter. Eller glukoshalten. 50 milligram, så stor mängd har vi av vårt ämne per volymenhet av lösningen, här mätt i milliliter. Eller om vi har en kemisk förening, kolmonoxid, i den här kemiska föreningen, CO, har den som kemisk beteckning, så utgör syre 57%. Så andelen syre, halten syre i den här kemiska föreningen är 57%. Då kanske ni tänker, vad är skillnaden mellan halt och koncentration? Egentligen är det ingen skillnad. De är ju synonymer av varandra och betyder egentligen samma sak. Ibland brukar man dock ha en mer begränsad och mer strikt definition av begreppet koncentration. Framförallt inom kemi och i vissa kemiböcker på vissa kemisidor. Och när man då pratar om koncentration så menar man oftast hur många mol av ett ämne som finns per volymenhet av en lösning. Och det här kallas ibland för molaritet då. Medan i andra kemiböcker och andra kemisidor så är man inte lika strikt med det begreppet, utan man menar att det här egentligen är synonymer och betyder egentligen samma sak. Sen kan man välja att uttrycka halten eller koncentrationen på olika sätt. Man kan ha olika enheter på det som sagt. Men när man uttrycker koncentrationen eller halten som antalet mol per volymenhet eller per kubikdecimeter som man brukar använda. Ja, men då pratar man om koncentration i form av molaritet då. Jag har en specifik film som heter Koncentration, substansmängd och volym. Och där går jag igenom hur man räknar ut koncentrationen och då syftar jag på antal mol per kubikdecimeter, alltså det man ibland kallar för molariteten då. För det är just den definitionen av koncentration som är det viktigaste att känna till
Och när man beräknar koncentrationen inom kemi så är det ofta den typen av koncentration som man räknar ut då, mol per kubikdecimeter. Men i den här filmen så kommer jag prata om olika halter då. Vi kommer prata om masshalt, volymhalt och så kommer vi komma in på densitet som ett hjälpmedel också om man behöver räkna ut massan. Så att den här definitionen av koncentration, vill ni veta mer om den och hur man gör den typen av beräkningar så kollar ni på filmen som heter just Koncentration, substans, mängd och volym då. Nu kör vi igång med begreppet masshalt och hur man utför beräkningar av masshalterna. Masshalten, den anger hur stor andel ett ämnes massa utgör av en blandnings- eller lösnings- eller förenings totala massa. Masshalten uttrycks ofta i procent och uttrycker man den i procent då kallar man den ofta för massprocent eller viktprocent. Så att alla de här begreppen förekommer egentligen. Masshalt, massprocent, viktprocent. Men det handlar egentligen om samma sak då. Ett exempel på masshalt, det är att masshalten salt i havsvatten är 3,5%. Och det innebär att det finns 3,5 gram salt i 100 gram saltvatten. Formeln för att beräkna masshalten är följande. Ämnets massa delat på totala massan. Alltså delen genom helheten. Då får man ut masshalten. Då får man ut det i decimalform. Vill man ha masshalten i mass i procent, vilket vi också kan kalla för massprocent eller viktprocent då, då måste vi multiplicera med 100. Då kan vi skriva på det här sättet. Masshalt och så inom parentes procent. Eller om man hellre vill skriva massprocent eller viktprocent då. Men annars är det samma sak. Ämnets massa delat på totala massan multiplicerat med 100. Då får ni ut i procent. Då tänker jag att ni får lösa första uppgiften här. Uppgift 1. Vad är masshalten syre i en vattenmolekyl? Och då vill jag ha det uttryckt i procent. Tryck paus, lös uppgiften och tryck play och lyssna på min förklaring när ni känner er klara. Ja, kör igång. Då tänker jag förklara uppgiften. Där har ni formeln för masshalten. Ämnets massa delat på totala massan gånger 100. Och massan syre kan vi skriva på det här sättet. Och massan för vatten kan vi skriva på det här sättet. Så gånger 100. Och så sätter vi in allting. Massan för syre är ju 16,00 U. Det hittar ni i periodiska systemet. Och massan för vatten. Då lägger ni ihop massan för syre med två stycken väteatomer. Då blir det 18,016 U. Gånger 100. Då får ni det i procent på en gång. 88,81%. Så det blir liksom delen genom helheten. Så det är viktigt att ni har helheten här, det totala här. Så att masshalten syre i vatten är 88,81%. Ja, nästa uppgift. Uppgift 2. Vad är masshalten klor i magnesiumklorid? Tryck paus, lös uppgiften. Ja, då går jag igenom uppgiften. Där har ni formeln. Och vi kan skriva uttrycket så här då. Så massan för två stycken klor delat på massan för magnesiumklorid, alltså hela föreningen. Då kanske ni undrar varför jag inte skriver Cl2 här, för det står ju så där uppe. Det kan ni absolut göra. Det blir lite lurigt för då ser det ut som en klorid eller en klormolekyl. Det här är ett salt, en jonförening. Det tvåan betyder att vi har dubbelt så många klor jämfört med magnesium i den här jonkristallen. Så har vi 1 miljard magnesiumjoner så har vi 2 miljarder kloridjoner.
Men kloridjoner binder inte till varandra, utan varje kloridjon attraheras och binder liksom till magnesiumjonerna. Så att de sitter inte ihop på något vis. Så det här är sätt man balanserar och skriver former för salter. Men skulle jag skriva Cl2 här, Cl nedsänkt 2, då ser det ut som en klormolekyl med en kovalent bindning mellan klormolekylen, eller kloratomerna. Så därför har jag valt att skriva att det var två stycken klor här. Vikten av två stycken klor är 70,9 U. Totala vikten av i magnesiumklorid då är 95,21 U. Så tar vi det gånger 100 så blir det 74,5%. Så massalten klor i magnesiumklorid är 74,5%. Uppgift 3. Du löser 20,0 gram strösocker i 100 gram vatten. Vad blir massalten strösocker i lösningen? Tryck paus, lös uppgiften. Ja, då har vi alltså en blandning eller en lösning här där vi har löst strösocker i vatten. Men samma metod som tidigare. Så ämnesmassa delar på totala massan. Så att vi kan skriva det på det här sättet då. Så massan för strösocker genom massan, totala massan. Det står alltså för totala. Gånger 100 om vi vill ha det i procent. Det betyder att det blir 20,0 gram delat på 120 gram. Strösockret väger 20,0 gram. Men totala massan av hela lösningen när vi har blandat strösocker i vatten blir 120 gram. Så att i den här lösningen som väger 120 gram, ja men då kommer strösocker utgöra 16,7% av massan. Så massalten strösocker i lösningen är alltså 16,7%. Då kommer vi in på volymhalt. Och volymhalten, den anger hur stor andel ett ämnes volym utgör av en blandnings- eller lösnings totala volym. Volymhalten uttrycks oftast i procent, precis som massalten, och då kallar man det ofta för volymprocent. Exempel då, volymhalten etanol i en vinflaska är 13%. Vilket innebär att vi har 13 milliliter etanol per 100 milliliter vin. För att beräkna volymhalten så gör man på samma sätt som massalten, men nu är det alltså volymerna då. Så att man tar ämnets volym genom totala volymen, så att delen genom helheten. För att få volymhalten i procent, alltså i volymprocent som vi kan kalla det för då, då måste vi multiplicera med 100. Och då skriver vi, kan vi skriva volymhalt och så procent inom parentes. Eller så skriver vi helt enkelt volymprocent här istället. Ämnesvolym delar på totala volymen gånger 100 eller multiplicerat med 100. Då får vi ut det i procent då. Då får ni lösa uppgift 4 här och se om ni förstod det där. Vad blir volymhalten etanol om man blandar 200 ml etanol med vatten så att totalvolymen blir 1000 ml? Tryck paus och lös uppgiften. Ja, då går jag igenom uppgiften. Volymhalten får vi alltså genom att ta ämnesvolym, dela på totala volymen gånger 100 om vi vill ha det uttryckt i procent. I det här fallet är det etanol som är det specifika ämnet och V-tot, alltså totala volymen då, gånger 100. Det innebär alltså att 200 ml delar på 1000 ml. Vi tog ju 200 ml etanol och så tillsatte vi vatten så att totalvolymen blev 1000. Och så tar vi gånger 100. Då får vi fram att volymhalten etanol eller volymprocenten etanol är 20,0%. Ja, då kommer vi upp i 5. En ölburk med totalvolymen 0,50 kubikdecimeter innehåller 0,028 kubikdecimeter etanol. Vad är volymhalten etanol i ölburken?
Tryck paus, lös uppgiften och tryck på play när ni vill höra min förklaring. Då kör vi igång. Samma formel som tidigare då. Nu är det volymen etanol delat på totala volymen gånger 100. Och volymen etanol i ölflaskan är 0,028 kubikdecimeter. Totala volymen av allting i ölflaskan är 0,50 kubikdecimeter gånger 100. Och då får vi det i procent 5,6%. Sen är det så att vi kan beräkna totala massan av ett ämne i en förening eller i en blandning med hjälp av masshalten. Och då kan uppgiften se ut på följande sätt då. Uppgift 6. Beräkna massan syreatomer i 5,0 gram natriumsulfat. Du får gärna försöka med uppgiften själv. Kanske är svårt när jag inte har gått igenom hur man gör helt enkelt. Men vill du så försök, annars så och trycka på paus då, annars så fortsätter du lyssna helt enkelt, så ska jag visa nu hur man går steg för steg och löser de här uppgifterna. Steg 1. Då beräknar man masshalten syre i natriumsulfat. Så att vi hoppar över det här just nu. Det står att det var 5,0 gram natriumsulfat. Strunta i det där. Vi tittar bara på den här föreningen. Vi tänker att vi har en sån här. Och så räknar vi ut masshalten syre i den här föreningen. Och hoppar helt över det här i första steget. Och då gör vi precis som vi gjort tidigare när vi ska räkna ut masshalten. Så att massan av syre delar på totala massan då. Och i den här föreningen så har vi fyra stycken syre. Och då har jag valt att skriva på det här sättet. Fyra syre. Dela på massan för hela föreningen. Och det blir samma sak som 64U. Dela på 142,04U. Och nu vill jag ha det i decimalform. Jag gör inte om det till procent genom att ta gånger 100, för att vi ska använda det här i nästa steg. Så att i decimalform så blir det ungefär 0,45 då. Men behåll alla siffror på miniräknaren. Vi vill undvika att göra några avrundningsfel, så att en grundregel är att man alltid försöker behålla alla siffror till slutet och så avrundar vi på slutet. Men skulle man göra om det till procent så motsvarar det här alltså ungefär 45%. Så att i den här föreningen så utgör syre ungefär 45% av den totala massan. Och det spelar ingen roll om vi har en sån här, om vi har 5 gram sån här eller om vi har 50 ton sån här. Syre kommer utgöra 45% av den totala massan. Nu står det i uppgiften att vara 5,0 gram natriumsulfat. I första steget räknar vi ut masshalten syre. Nu ska vi räkna ut massan syre då. Vet vi hur många procent syre utgör av massan och så vet vi totala massan av allting. Och då kan vi räkna ut massan syreatomer. Så att det är steg 2. Beräkna massan syre i 5,0 gram natriumsulfat med hjälp av masshalten som vi räknade ut i föregående steg. Men uttryckt i decimalform då. Så att om vi tar masshalten uttryckt i decimalform gånger 5,0 gram. Då blir det 2,3 gram avrundat till två värdesiffror. Så att har vi 5,0 gram natriumsulfat så kommer syre utgöra 2,3 gram av den massan. Resten, natrium och svavel, utgör den övriga massan då, upp till 5 gram. Jag har valt att avrunda till två värdesiffror. Därför att i uppgiften har vi två stycken värdesiffror. Och därför har jag också valt att avrunda svaret till två värdesiffror.
Vi kan också slå in allting direkt på miniräknaren. Förra uppgiften så visar jag att man delar in det i två steg. Först räknar jag ut massalten då, behåller den i decimalform och så tar man gånger totala massan, så får man ut massans syre. Vi kan ju faktiskt slå in det där direkt på miniräknaren om vi vill. Så att om vi tar 64 delar på 142,04 gånger 5,0, men då får vi ut svaret på en gång. Men det är viktigt att man har förståelse för vad man gör, så tycker man att det är lättare att tänka liksom, och dela in det i två steg, så kör på det. Mm. Uppgift 7 då. Nu vet ni lite grann hur man går tillväga när man löser den här typen av uppgifter. Så att nu får ni försöka själv helt enkelt med den här uppgiften. Uppgift 7. Hur stor massa aluminiumjoner finns i 20,0 gram ren och torr aluminiumsulfat? Tryck på oss, försök och tryck på play när du känner dig redo. Ja, då går jag igenom uppgiften och då gör vi på samma sätt som tidigare. Att vi börjar med att beräkna massalten aluminium i hela föreningen. Så att vi struntar helt i det här med 20,0 gram nu, utan vi tänker att vi har en sån här. Vad är massalten aluminium i den här föreningen? Hur mycket av vikten utgör aluminium i hela den här föreningen? Kan vi ställa upp det på det här sättet. Massan av två aluminium. Det finns ju två aluminium. Dela på massan av hela föreningen. Och vikten av två aluminium är 53,96 U. Dela på totala vikten av hela föreningen då, 342,14 U. Där kollar vi upp mer på provdisksystemet. Och då får vi reda på att massalten blir ungefär 0,16 då. Så att ungefär 16%. Men behåll alla siffror på miniräknaren så att det inte får en avrundningsfel. Så att har vi en sån här så kommer aluminium utgöra 16% av vikten. Har vi 20 gram av de här så kommer aluminium utgöra ungefär 16%. Har vi 100 ton av den här föreningen så kommer aluminium utgöra ungefär 16%. Så att det är därför det är så användbart att räkna ut massalten liksom för en sån här. Så kan vi använda det till oavsett vilken totalvikt vi har sen. Så att det är steg två. Ja, men då tar vi hänsyn till att det var 20,0 gram då. Så att för att få reda på vikten aluminium så tar vi masshalten aluminium uttryckt i decimalform. Multiplicerat med totalvikten för allt vi har av föreningen. Och då var det 20 gram vi hade. Och då får vi reda på att aluminium utgör ungefär 3,15 gram av de där 20 grammen. Avrundat till tre värdesiffror för att vi har tre värdesiffror här. Så att massan aluminiumjon är 3,15 gram. Ja, sen kan man också beräkna massan av ett ämne med hjälp av volymhalten och densiteten. Så att här räcker det inte med volymhalt utan vi måste ha hjälp av densitet om vi ska kunna beräkna massan i vissa typer av uppgifter. Och då har ni formen här att vill man räkna ut massan av ett ämne, vet man de här tre sakerna, då kan man räkna ut massan. Vet ni volymhalten av ämnet, uttryckt i decimalform, vet ni totala volymen av hela lösningen, hela blandningen, och vet ni densiteten av ämnet, då kan vi räkna ut massan av ämnet. Innan jag går in på ett exempel på hur man räknar ut så tänker jag att jag måste förklara vad densitet är. Densitet kan man ibland kalla för täthet. Och det är ett mått på hur stor massa en viss volym av ämnet har. Alltså massa per volymenhet. Så tunga atomer eller molekyler och en hög täthet mellan atomer och molekyler, att de liksom sitter tätt, det medför en hög densitet. Det här är formeln för densitet. Det där uttalas rå. Och vi får densiteten då genom att ta massan delat på volymen. Att, alltså det här står för densiteten, men det här tekniskt kallas för rå. Så att om vi vet massan så delar vi det på volymen, då får vi ut densiteten.
Så att om en viss volym väger väldigt mycket, då är det en hög densitet. Det kan ju bero på att de atomer som ingår har väldigt tunga atomkärnor. Det kommer göra att en viss volym väger mer. Det kan också göra så att vara på grund av att atomerna sitter väldigt tätt. I till exempel en metall så kan det vara att atomerna sitter väldigt tätt. Så att har vi en viss volym, ja men då kommer massan av den volymen bli hög för att vi har väldigt tätpackade atomer. Eller om vi har en molekylförening, att vi har molekyler som sitter väldigt tätt, ja men då kommer en viss volym väga mycket på grund av det. Jag kan ta några exempel. Ni ser också enheten här för densitet. Kilo per kubikdecimeter eller gram per kubikcentimeter är vanliga sätt att uttrycka densiteten. Har ni guld så har det en densitet på 19,3 kilo per kubikdecimeter. Kubikdecimeter är samma sak som en liter då. Men tar ni en kubikdecimeter guld, alltså 10 centimeter åt alla riktningar, och lägger på en våg så väger det 19,3 kilo. Guldatomerna är ganska tunga kärnor. Men sen sitter också atomerna väldigt tätt. Så att på en kubikdecimeter så ryms det väldigt mycket atomer. Så då blir densiteten väldigt hög. Vatten har en betydligt lägre densitet, 1,0 kilo per kubikdecimeter. Så tar ni en kubikdecimeter vatten och ställer på en våg så väger det bara 1 kilo. Vatten består ju av vattenmolekyler och de innehåller dels atomer med ganska lätta atomkärnor, det är väte och syre. Och sen är molekylerna inte så tätpackade. Det finns ganska mycket hålrum, mellanrum mellan molekylerna i vatten. Så att ta en kubikdecimeter vatten så är det inte liksom jättemånga, relativt så jättemånga vattenmolekyler, för att det är ganska mycket tomrum mellan dem kan man säga. Och då blir densiteten mycket lägre då. Tar ni trä så är densiteten bara 0,5. Och trä innehåller kol och väte framförallt då. Kolatomer, väteatomer, också ganska lätta atomkärnor, framförallt väte då. Och de molekyler som finns i träet, där har ni också ganska mycket mellanrum. Så att densiteten av vatten och trä är liksom betydligt lägre än guld då. Och det här är också anledningen till varför man inte ska bygga båtar av guld. Ju högre densitet, desto mer påverkas ämnet av densitet, eller av gravitationen då. Så att guld kommer påverkas mer av gravitation och tryckas neråt. Så att lägger ni guld i vatten så kommer vatten lägga sig ovanpå guldet. Vatten med den låga densiteten kommer påverkas mindre av gravitation och kommer lägga sig längst upp. Trä däremot är ett bra material för att bygga båtar i. Tar ni trä i vatten så kommer det flyta ovanpå vattnet eftersom varje kubikdecimeter väger mindre. Så att ett föremål flyter i en vätska om dess densitet är lägre än vätskans. Ja, då ska ni få lösa någon uppgift här då, där densitet är inblandat. Uppgift 8. Etiketten på en vinflaska har texten 13,0% volym 75 centiliter. Hur många gram etanol innehåller vinflaskan? Etanol har densiteten 0,79 gram per kubikcentimeter. Ja, försök att lösa uppgiften. Tryck på paus, fundera och tryck på play när ni är redo att höra förklaringen. Då ska jag försöka förklara hur man löser den här uppgiften då. Vi ska tolka lite grann vad som står i uppgiften. Vi har alltså en vinflaska som har en volym som är 75 centiliter. Av de här 75 centiliterna så utgör etanol 13%. Resten är alltså vatten. Och
Om vi vet, då kanske vi kan räkna ut, eller då kan vi räkna ut hur stor volym etanol vi har. Och eftersom vi också vet vad varje kubikcentimeter etanol väger, då kan vi lista ut massan etanol. Så att den här formeln kan vi använda då. Massan av etanol. Vet vi volymhalten av ämnet? Och vi vet totala volymen av hela blandningen. Då får vi ut volymen etanol och multiplicerar vi det med densiteten, då får vi ut massan av etanol. Volymhalten etanol är 13%. I decimal blir det alltså 0,13 i decimalform gånger totala volymen av hela flaskan. Här har jag gjort om det till kubikcentimeter. Därför att densiteten är angiven i gram per kubikcentimeter. Och då är det lämpligt att göra om totalvolymen också till kubikcentimeter. Kom ihåg att kubikcentimeter och milliliter är samma sak. Så vet ni skillnaden mellan centiliter och milliliter, det skiljer 10. Men då vet ni också skillnaden mellan centiliter och kubikcentimeter. Så att 75 centiliter, ta den gånger 10, då får ni det i kubikcentimeter. Så tar ni volymhalten gånger totala volymen, då får ni ut volymen etanol. Och så gånger densiteten. Här står det att varje kubikcentimeter etanol väger 0,79 gram. Så vet ni hur många kubikcentimeter ni har? Vilket ni vet om ni multiplicerar dem där. Tar ni det gånger 0,79, ja, men då kommer ni få reda på totala massan. Avrundat till två värdesiffror så blir det 77 gram. Tyckte man att det där var svårt så kan man dela upp den här i två separata steg. Ja, att man börjar med att räkna ut volymen etanol. Så att om ni tar volymhalten gånger totala volymen, då får ni reda på att etanol har den där volymen. Så att i vinflaskan finns det 97,5 kubikcentimeter etanol. Resten utgörs av vatten och andra ämnen. Och sen vet ni att densiteten är 0,79 gram per kubikcentimeter. Så att varje sån här kubikcentimeter väger 0,79 gram. Så att har ni 97,5 kubikcentimeter och varje kubikcentimeter väger 0,79 gram, multiplicerar ni dem med varandra, då får ni totala massan för etanol, vilket är 77 gram då. Så det kanske är lättare att tänka om man delar in det i två steg. Det väljer ni själva vad ni tycker passar bäst då, eller vad som funkar bäst. Ja, vi tar en till liknande uppgift då. Uppgift 9. En ölburk med totalvolymen 33 centiliter har en alkoholhalt på 2,8%. Hur många gram etanol innehåller ölburken? Etanol och densiteten 0,79 gram per kubikcentimeter. Ja, tryck paus, lös uppgiften. Yes, då gör vi på exakt samma sätt som tidigare. Nu är ju alkoholhalten 2,8%. I decimalform så blir det 0,028. Om ni delar 2,8 på 100 så får ni det i decimalform. Gånger 330 kubikcentimeter. Ni gör alltså om centiliter till kubikcentimeter. Och så gånger densiteten. Och då får ni ut massan som är 7,3 gram. Avrundat till två värdesiffror. I uppgiften har vi två värdesiffror. Nollor innan räknas inte. Nollor efter räknas dock. Två värdesiffror, två värdesiffror, två värdesiffror. Skulle det vara fler så utgår man alltid från den minsta antalet värdesiffror som anges i uppgiften då. Yes, då kör vi sista uppgiften här. Uppgift 10. Här är inte densitet inblandat, utan här är en avslutande uppgift för att se om ni har koll på en del av det som vi har pratat om i den här filmen då. Och den här är väl kanske en av de svårare uppgifterna, så att fixa den här uppgiften så tycker jag att den har hängt med bra i den här genomgången då. Uppgift 10. Man löser 5,0 gram aluminiumoxid i 250 gram vatten. Hur stor blir masshalten aluminium i lösningen?
Tryck på paus, försök lösa uppgiften, tryck på play när ni vill höra min förklaring. Ja, jag ska försöka förklara den här uppgiften och den här är lite svårare kanske. Man måste läsa lite här så man förstår uppgiften. Ni tar alltså 5,0 gram aluminiumoxid och löser i 250 gram vatten. Och sen ska ni räkna ut massalten aluminium i form av aluminiumjoner i hela den här lösningen när ni har blandat ihop allting. Så att börja först med att räkna ut massalten aluminium i aluminiumoxid. Sen vill man ju veta av de här 5 grammen hur många gram utgörs av aluminium. Och när ni vet antalet gram aluminium, då kan ni räkna ut masshalten i hela blandningen. Jag har valt att dela in det i 2 steg. Man skulle kunna dela in det i 3 steg. Jag har valt att dela in det i 2 steg. För att första steget är att beräkna massan aluminium i 5,0 gram aluminiumoxid. Så att då har jag valt att slå in allting det här på en gång då. Så att massan av 2 aluminium delar på massan av aluminiumoxid. Då får ni ut masshalten aluminium i den här föreningen. Och så tar jag gånger 5,0 gram på en gång här. Som jag visat att man kunde göra tidigare. Det här steget kan ni alltså dela in i 2 steg om ni tycker det är lättare att först slå in det här och sen i nästa steg ta gånger 5,0 gram då. Men om vi gör på det här sättet, då får vi fram direkt här att aluminium utgör ungefär 2,6 gram av de här 5 grammen. Så att har vi 5 gram av den här föreningen så har vi ungefär 2,6 gram aluminium. Behåll dock alla siffror på min räknare. Nu i steg 2 så vill vi ju beräkna masshalten aluminium i hela lösningen. Så att vi har alltså 2,6 gram aluminium ungefär. Dela på totala vikten av allting. Då måste vi komma ihåg att vi har ju tagit 5 gram av den här föreningen och löst den i 250 gram vatten. Så att totala vikten i hela den här blandningen eller hela den här lösningen är 255 gram. Så aluminium väger så här mycket. Det där är vikten av allting. Och så tar vi gånger 100 för nu vill vi ha fram massalten uttryckt i procent då. Avrundat till 2 värdesiffror så kommer ni se att aluminium utgör ungefär 1,0% av den totala vikten i hela lösningen. Och jag avrundar till 2 värdesiffror. Där har vi 2 värdesiffror. Det är det minsta som anges i uppgiften då. Hoppas ni förstod det här med massalt, volymhalt, densitet och hur man kan göra beräkna på det här. Gå gärna in på min hemsida kemilektion.se. Där hittar ni pdf-filer till mina filmer. Ni hittar självrättande tester ni kan göra. Ni hittar uppgifter, inställningsfrågor med fullständiga lösningar. Och alla filmer ligger också ute där. Gå in på min YouTube-kanal Kemilektionen så hittar ni också alla filmer där. Ja, tack så mycket.